Jan Björklund, utbildningsminister. Ibrahim Baylan, Socialdemokraternas talesperson i skolfrågor. Välkomna bägge två. Tack så mycket. Det är du, Jan Björklund, som har beställt den här utredningen och du vill också ha betyg från fyran. Varför? Därför att vi måste lyfta kunskapsresultaten i den svenska skolan. Betygen togs bort på mellanstadiet på 1980-talet och sedan dess har den svenska kunskapsresultaten sjunkit oavbrutet och nu ligger vi på 38:e plats i världen. Vi börjar egentligen, ja, vi är bland de länder som börjar absolut sist med betyg när vi börjar i sexan. Och alla länder som ligger högt upp i PISA, de börjar betydligt tidigare. Detta ska alltså höja resultaten. Vad säger du, Ibrahim Baylan? Ja, det finns ju ingen forskningsstöd för detta. Dessutom är ju lärarna emot. Och det är väldigt viktigt, tycker jag, att man har lärarna med sig när man gör stora förändringar. Vi har ju precis till och med varit överens om hur betygen i sexan ska se ut den här mandatperioden. Att nu göra om systemet igen i ett läge när skolan egentligen behöver stärkas i grunden med resurser. Vi behöver mindre klasser, vi behöver ha fler specialpedagoger och framförallt kanske den största krisen och utmaningen, det är ju att vi kommer sakna väldigt många kvalificerade lärare. Och det här löser ju inte de problemen, snarare tvärtom. Det kan ju till och med förvärra situationen om man fortsätter skjuta från höften utan forskningsstöd eller lärarnas stöd. Skjuter du från höften? Det är ju ett väldigt grovt påstående. En av Sveriges ledande hjärnforskare har efter omfattande studier i forskning kommer fram till den här slutsatsen. Du sågar ju honom med fotknölarna nu, Martin Ingvar. Du borde be honom om ursäkt. Det är ju ett jättestöd han har i sin rapport idag för både det breda forskningsunderlag från hela världen som ligger bakom den här rapporten. Sen är det så här, Ibrahim Baylan, att jag håller med om att vi behöver göra många saker. Vi gör många saker. En del tycker att det är för mycket reformer. Vi behöver höja lärarlöner. Vi behöver ha mindre klasser på lågstadiet och allt det där. Men de står ju inte emot varandra. Vi måste också våga ha betyg i skolan. Hela världen har faktiskt betyg i skolan. Det kan ju inte vara så att det bara Socialdemokraterna i Sverige, hela världen som har förstått detta bättre än alla andra. Litar inte du på Martin Ingvar? Jag litar. Heder åt Martin Ingvar som är, till skillnad från Jan Björklund, ärlig och säger att det finns inget forskningsstöd för detta. Han gör ju det efter att han fått uppdraget av regeringen att komma just fram med det här förslaget. Men han säger ju ändå att han ändå tycker att man ska införa betyg i fyran. Ja, nu är ju Martin Ingvar inte forskar ju inte om betyg, utan alla svenska forskare, nästan alla svenska forskare som forskar om betyg säger ju att det inte har den positiva effekten som Jan Björklund påstår. Dessutom, och det tycker jag är minst lika viktigt, att lärarna och lärarfacken är ganska starkt emot, talar ju också emot att hålla på att göra om det här var fjärde år. Jag menar på att det låter bra att Jan Björklund säger att vi nu är överens om att stärka skolan resursmässigt, men du har ju haft 8 år på det. Inte har det. Du har ju prioriterat skattesänkningar alltså varje årsbudget. Jag tror att det är arbetarklassens barn i Ibrahim Baylan som har förlorat mest på den socialdemokratiska flumskolan, där man skulle ta bort betyg, där man tog bort prov, där det var fult att ställa krav. Jag tror vi måste förstå. Det finns väldigt många barn som växer upp i akademikerhem som pushar stenhårt hemifrån. De kommer att greja skolan oavsett hur vi lägger upp den. Men det är de där andra barn i sådana hem som jag själv växte upp och kanske du också, där det inte fanns en akademisk tradition. Där är det viktigt att lärarna och skolan har höga krav och höga förväntningar. Och betyg är ett sätt att signalera krav, kunskapskrav. Många elever behöver mycket stöd för att nå kraven, men man hjälper ingen genom att vara kravlös. Ibrahim Baylan, om man tittar på sakfrågan här, är det så att du tror att det kan vara skadligt rent av med betyg från fjärde klass? Ja, alltså, all forskning, såväl svensk som internationell, visar på att det viktigaste i skolan för att nå framgång i skolan är att du har kvalificerade och engagerade lärare. Att du har lärare som har goda förutsättningar att göra sitt jobb. Och det är den största utmaningen vi har framför oss. Men tror du att det är dåligt med betyg för de som går i fyran? Jag tror att det kan vara bra med betyg. Det är därför vi har kommit överens om att vi ska ha betyg från sjätte årskursen hur de ska se ut. Att vi dessutom ska utvärdera dem innan man går vidare. Men att hålla på med nya betyg var fjärde år, ja, det tror jag faktiskt till och med kan vara skadligt i ett läge där vi har en stor lärarkris. Och där vi vill istället fokusera på just den frågan. Stärka lärarnas förutsättningar, mer resurser till specialpedagoger och att göra läraryrket mer attraktivt. För det kommer inte hjälpa ett dugg att betygsätta barn från förskolan eller ettan eller fyran. Men om det inte finns kvalificerade lärare du pratar ju precis jobbet. Allting annat utom om de frågor du får om betyg. Jag skulle önskat att vi hade gjort upp om betyg från sexan. Ni röstade nej till betyg i sexan. Därför ni gjorde upp med Miljöpartiet och Vänstern och de vill inte ha betyg. Är du ni nöjd idag med betyg i sexan? Är det bra? Ja, alltså, vi har ju till och med kommit överens, även om Jan Björklund inte vill kännas vid, så har vi ju faktiskt till och med kommit överens om hur det ska se ut, de här betygen. Mm. Och dessutom att regeringen efter 2 år skulle utvärdera dessa nya betyg. Men det har ju Jan Björklund fullständigt struntat i, utan fortsätter att glatt dra från höften och nu gå fram med ett förslag om att göra om i betygssystemet ytterligare. Men betyg i sexan har ni köpt och är nöjda med? Ja, alltså, jag tror att vi ska ha betyg från
från sexan. Jag tycker dessutom att det ska vara långsiktiga för förutsättningar för skolan. Det är inte bra. Det är till och med ansvarslöst att hålla på att byta och ändra i betygssystemet. Men vi ändrar inte betyg. Det är ju precis samma betygssystem. Man ger det ett par år tidigare och det är ju samma mellanstadielärare som ger det i sexan som kommer reda i fyran. Så förändringen är ganska viktig, men den är ju ganska liten i skolans sätt att arbeta. Men den är viktig ändå. Den är viktig därför att av flera skäl. Det ger ett tydlig information till föräldrarna, precis som Martin Ingvar säger. Är det inte bra med tydlig information? Tydlig information ska vi ha redan från första årskursen. Vi ska inte vänta till fyran. Jag tror dessutom om Jan Björklund läste Skolinspektionens rapporter skulle han ju se att det är redan idag tydligt både för lärarna men också för föräldrarna att vilka barn som inte hänger med redan från första årskursen. Det som är problemet och där det brister idag, det är ju att man inte har resurser att åtgärda detta. Och det är där jag menar på att där borde vi lägga fokus till att stärka skolan resursmässigt, föredra det framför skattesänkningar. Jan Björklund, jag vill bara fråga dig. Du har i princip hela lärarkåren emot dig. Lärarförbundet påstår i alla fall att bara 1% av lärarna tycker att det här är en viktig reform. Varför gör du någonting som går emot lärarkåren? Vi har två lärarfack i Sverige. Lärarförbundet är det mer vänsterorienterade. De skäller alltid så fort alliansregeringen gör någonting. Man ställde frågan, vilket är viktigast, högre lärarlöner eller betyg? Och då sa de högre lärarlöner, hör och häpna. Det kan jag också hålla med om, att det är viktigt att stärka läraryrket. Men vi måste göra många saker för att lyfta skolan. Nu har du varit utbildningsminister i 8 års tid. Borde det inte märkas att någon form av vändning om din medicin hade fungerat? Där får vi dra ett streck i den här debatten. Jag tackar er bägge två för att ni har varit.